Ska vi se, kan Gommamon ta ett steg framåt? Kan Elfaba ta 2 steg framåt och 1 till höger? Nej, vi gör faktiskt så. Vi går tillbaka till min ondskefulla plan här igen. Min första ondskefulla plan. Så vi gör så faktiskt att Satsuki får ta 2 steg åt vänster. Okej, nu ska vi se. Djup analysering. Kan svartkedja ta 1 steg framåt? Ja, då gör vi ju så här. Min ondskefulla plan går i lås. Så då gör vi så att Satsuki, du får ta 1 steg bakåt och döda den där lilla fina löpan. Amigo. Och ändå är det jag som spelar den ljusa sidan. Kan Reborn ta 3 steg tillbaka till vänster? Till vänster så att det hamnar på kanten. Höger. Höger menar jag, förlåt. Alltid ska det vara någon som blandar upp höger och vänster. Hur svårt ska det vara? Ja, men så gör vi. En till ondskefull plan väcktes här nu. Nej, det där är fel. Nio Kanada. Skulle du vilja nämligen ta 1 steg framåt och schack? Luigi tar 1 steg till höger. Då kan vi göra så att ska vi se. Nian Kanda, du kan ta ut jag kan bli den sidan. Det är bara mina karaktärer där bakom. Ska vi se. Du kan ta ut så mycket som... Är det Aloise som... Ja, det är Aloise. Ta ut Aloise. Kan Harry ta ut Neon Canada?
Ja, hon var inte så värdefull i alla fall. Man ska inte säga så för Kanada. Vem bryr sig om Kanada? Jag bryr mig. Det är ett eget lag emot dig. De är mina slavar. De har ingen åsikt om att säga till om. Får se. Nästa mål tar vi. Ja, vi kör så här då. Satsuki, ta 2 steg framåt. Kan Reborn ta 2 steg framåt? Då vill jag göra det här lilla fina draget. Hon ska få plan igen. Ukraina, eftersom jag offrar länder här så kan du ta ett steg framåt. Men jag tänker inte offra dig på det sättet. Så det är lugnt. Du är säkerhetszonen. Än så länge, ja. Kan Rencon Warrior ta 1 steg snett bakåt till vänster? Vänster. Då gör vi så här. Ska vi se. Ja, jo. Ta ut den där Ukraina, du kan ta ut den där gröna saken där. Jag visste inte att man var så kramglad i Ukraina, men ja, man lär sig någonting nytt varje dag. Harry, kan du ta ut Ukraina? Sluta ta ut mina länder! Jag har dödat 2 personer. Gömmer det. Ja, nu blir det lite torka här. Inga ondskefulla planer. Det här var svårt. Det är inte svårt att komma på ondskefulla, eller det är svårt att komma på ondskefulla planer. Ja. Nej, men vi gör så här bara för att jag inte har så mycket bättre för mig. Så kan vi flytta... Ja, men det gör vi. Vi flyttar... Ska vi se, vem är det? Kan det vara...
Kan det vara... Ja, det är Sakura. Du har inte flyttat på det. Ta ett steg diagonalt till vänster. Ja, kan Shanks ta 2 steg fram? Jag vill inte ha pirater på min sida, men jag vill låta honom vara där för tillfället. Nu hittar jag någon som ska planer. De brukar ju fungera. Ja, eller hur? Och kära Gummi har inte rört på sig, så ta 2 steg fram och ett åt höger. Kan... Melvin tar 1 steg till höger. Då vill jag att, Gummi, eftersom du rörde på dig nyss, så kan du väl ta 2 steg framåt och ett åt vänster den här gången. Vänster. Kan Frans ta 1 steg fram? Ja, Gummi. Eftersom du har rört på dig så många gånger så kan du låta gå en gång till. Och eftersom du har rört på dig så många gånger ska vi mobba den här karaktären som inte har rört på sig. Jag tror att det måste vara Arvid som står där, så ta 2 steg fram och ett åt höger och döda Arvid. Ger hon sitt lag när jag viskar hennes namn. Melvin, 1 steg till höger. What to do now? Men vi gör så här. Haha, nu är ondskefull plan väcktes precis. Ska vi se, vem är det? Jo, kan det vara? Kitsune? Ja. Du ser väldigt sugen ut.